Alltså jag måste ju få fråga. Hej, Anna-Lena. Jag har Lo här på skolan. Och trean. Och så storebror i femman. Och när de kommer hem, det enda jag hör är att de ser på film. Och det är den ena filmen efter den andra. Och de sitter framför datorn hela dagarna. Det är den ena uppgiften efter den andra. Och nu är det ju faktiskt att, har ni inte hängt med i debatten, det här med skärmtid? Alltså, vi försöker verkligen hålla med den hemma. Och så i skolan så sitter de dag ut och dag in med denna skärm. Vad är det som händer? Alltså jag är ju jättetacksam att du kommer hit. För jag förstår ju att du är orolig. Ja, och det är jättebra att du är engagerad och du bryr dig om ditt barn. Ja, det är ju det bästa man har. Man vill ju det bästa för det, men det här går ju inte. Och du har säkert sett i debatten och media här också, ja, vad de säger. Ja, precis. Och det är verkligen, det är inte bra. Jag förstår att du är orolig och det är jättebra att du kommer hit. För förklara, vet du egentligen vad vi gör i skolan och hur vi arbetar digitalt i klassrummet? Jag vet ju när barnen kommer hem och berättar. Jag frågar hur ni har haft idag, vad ni har gjort. Vi har sett på film och vi har jobbat på datorn och vi har tittat på skärm och vi har sett på film. Ja, jo, det kan vi göra ibland. Men vill du veta att jag berättar lite? Ja, liksom, vad är syftet med det här? Jo, det är ju så att barn berättar ju en sak. Men det är så här att i skolan så har vi ju en läroplan med mål. Så det är ju inte jag som bestämmer. Vi har en kursplan och vi har allting som eleverna ska lära sig. Till exempel, vi ska läsa om vikingatiden. Och så tittar jag vilka mål är eleverna ska lära sig. Och så funderar vi på hur ska vi lära oss det. Vi har böcker, vi har pennor, vi har dator. Vi har olika sätt att lära oss på. Och då varierar vi oss. Vi använder olika saker. Okej, så det är inte bara datorer och skärmar. Ni har böcker kvar. Oh, mitt hjärta, jag blir så glad. Självklart har vi böcker. Och det är ju så här att när de jobbar med datorn, då ger jag eleverna en uppgift som jag har förberett. Och eleverna får en tid och så sitter de och jobbar på det. Och när de är färdiga så stänger de sin dator och så gör vi någonting. Jaha! Men det låter ju faktiskt mycket bättre än när de kommer här och berättar för mig. Så det liksom är ju genom det här filmen. Det finns ju mycket bra på YouTube också, har vi ju förstått. YouTube finns ju hur mycket som helst, både bra och mindre bra. Men det är så här bra, för att jag lägger ut en YouTube-film i Classroom, Google Classroom, så är det bara den filmen, den kan inte klicka sig vidare, finns inga reklam, utan de tittar på den filmen som jag har bestämt om YouTube-tiden, och sen är det bra. Ja, men vad bra. Så det är ju väldigt, tycker jag, lätt annars för att bara typ, och då stängs det liksom. Ja. Hur har ni det hemma då? Ja, men där försöker vi begränsa skärmtiden. De har en timme om dagen när de kommer hem. Liksom, det rullar ner. Och det blir ju mycket YouTube och så. Och passivt hela tiden. Men ibland kan man ju tycka att det är bra att man slappnar av och sitter och det också. Men det är ju liksom det här att man måste verkligen hålla i, för då kan ju fastna i det här. Det var det jag tänkte, liksom, sitter de på skolan timme ut och timme ut också. Men det här har jag ju faktiskt väldigt organiserat. Och kanske ett litet tips det är att hemma inte bara förbjuda, utan sätta tillsammans med ditt barn. Titta vad de gör på dator och sin telefon och diskutera, samtala, vad är bra. Vad är mindre bra så att vi får en förståelse och inte bara konflikt? Det är ju bra. Lika mer som man tittar på vanlig tv kan man använda skärmen. Kan jag hålla där? Bra, tack. Vet du att jag är glad att du kom hit? För nu känns det som att vi kunde samarbeta kring det här. Och att vi kan fortsätta vår dialog. Verkligen, och jag tycker att jag kan ju faktiskt ställa andra frågor till mina barn som kommer hem och säga att de bara tittar på film också. Så jag är väldigt glad också. Tack för att du tog dig tid. Tack, det hörs igen.